Välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodcasten Klart, som varje vecka presenterar knep och tips om hur vi får enklare arbetsdagar med hjälp av bättre struktur. Jag heter också denna vecka David Stjärnholm, och idag handlar det om konflikter mellan många små saker och en stor. Niklas skrev till mig och beskrev en vanlig situation som kan ge oss stressiga sen eftermiddagar. Han skrev: om jag under en dag har kanske 10 små enkla uppgifter och en stor, så har jag märkt att jag har en tendens att göra alla de små först innan jag tar itu med den stora svåra. Jag har svårt att börja med det stora och tycker att det är skönt att städa bort smågrejerna först. Det känns som att det blir mindre stress då. Nackdelen är såklart att den stora svåra grejen blir gjord när jag är som tröttast, och det drar ofta ut till på kvällen. Detta är vi åtminstone två om, Niklas och jag. Det är klart att det är bra att vi får gjort de där 10 enkla uppgifterna fort. Men tänk om vi kunde ha klarat av den stora uppgiften tidigt på dagen, då vi var piggare och avverkat de 10 enkla sist. Om vi bara hade varit annorlunda, en av de där som gillar att svälja den största, värsta grodan först. Eftersom personlighetsomdaning, åtminstone för mig, är en svår konst som tar både tid och energi, är det tur att vi inte behöver förändra oss för att arbeta på ett annat sätt. Istället kan vi dra nytta av den till synes ofördelaktiga personligheten vi har, som tycks innebära att vi vill få undan det lilla innan vi tar oss an det stora. Som jag ser det kan vi välja någon av åtminstone två strategier. Antingen bejaka att vi vill ta småsakerna först, men begränsa hur många vi gör klart innan vi börjar med den stora saken. Eller gör om den stora saken till många småsaker. Gör så här. Nästa gång du har såväl många småsaker som minst en stor sak att göra under dagen, kanske har du det just idag, och du märker att du frestas att få undan småsakerna först fast du egentligen vet att du skulle tjäna på att få gjort den stora saken direkt, gör något av detta. Välj några få av småsakerna, kanske 3, som du gör direkt. Väljer du alla kommer du få för trångt med tid till den stora, men tar du bara några få hinner du ta tag i den stora redan tidigt på dagen. Var generös med att baka av de avklarade småuppgifterna tydligt, så att du får den motivationsskjuts du har nytta av när du ska ta dig an den mer komplicerade uppgiften. Alternativt, nyttja att du mår bra av att ta små saker att bocka av genom att definiera 1 eller 3 små deluppgifter ur den stora att ta härnäst. Du kan antingen formulera en mindre att göra uppgift som du gör och sedan bockar av, eller så kan du bestämma dig för att arbeta lika kort stund som en liten uppgift skulle ta, till exempel 10 minuter eller 25 på den stora uppgiften, och sedan bocka av den på något sätt eller ta en paus. Upprepa till dess den stora uppgiften är klar, eller så länge du behöver för att hålla styrfart. När jag själv gör småbeting av en stor uppgift brukar jag inte behöva göra detta mer än ett par, 3 gånger innan jag märker att jag har fått upp farten och arbetet går utav sig självt. Om du drar nytta av det faktum att du frestas att göra små saker framför stora istället för att bli sträng mot dig själv och med en inre röst tryta åt dig att skärpa till dig, kommer du såväl att få gjort den stora uppgiften tidigt på dagen som arbeta i en behagligare sinnesstämning. Istället för att arbeta mot din personlighet arbetar du i linje med den. Nog är väl det bra mycket skönare och effektivare också för den delen. Har du något annat knep för att lösa problemet Niklas skrev till mig om, och som ett han delar med många andra? Skriv till mig på david@stjärnholm.com och berätta. Som du förstår är jag på ständig jakt efter metoder och tips för att underlätta varje vår vardag. Därför är jag nyfiken på att höra vad du vill dela med dig. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.